Ordförande, ledamöter och kollegor i kyrkomötet. Finns det goda skäl för samkönade äktenskap? Mitt svar är ja. Det finns både goda teologiska och etiska skäl, vilka jag har uttryckt både för kyrkostyrelse och i mitt eget stift. Finns det goda skäl för att kyrkomötet just nu beslutar om vigsel av samkönade par? Mitt svar är nej, och det smärtar. Skälen emot finner jag allt för starka i förhållande till skälen för. Och jag menar att varken önskan om att bevara vigselrätten eller oron för att uppfattas som en allt för försiktig kyrka får styra valet av tidpunkt. Låt mig korthet anföra mina skäl. För det första. När världens största lutherska kyrka och världens första kyrka av rang fattar beslut i en läromässigt känslig fråga, då ska det vara självklart att en välgrundad teologisk argumentation ligger till grund för beslutet. Inte vad enskilda ledamöter har för teologiska ståndpunkter. Inte ens vad biskopar i sina enskilda positioner för fram för ståndpunkter. Utan det är kyrkans ståndpunkter som då ska prövas. Jag menar att teologi som utvecklar sitt samspel mellan praktik och samtidens utmaningar alltid ska gå före taktik och politik. För kyrkans trovärdighets skull, för de homosexuellas skull, behövs ett beslut som på lång sikt leder till så lite splittring som möjligt och så stor trygghet som möjligt för de homosexuella. Risken är nu att ett beslut om samkönade äktenskap kommer att uppfattas mer politiskt betingat än teologiskt begrundat. För det andra, vi har förpliktat oss att i ekumeniska överläggningar i viktiga teologiska och etiska frågor kommunicera och överlägga, men vi har informerat som kyrka, inte som enskilda teologer eller biskopar. Vi ingår i en universell gemenskap och i beteckningen Svenska kyrkan är det viktigt att vi håller fram kyrkan och inte svenskheten. Om nu beslutet blir ett ja till samkönade par innan en ekumenisk dialog har börjat just i synen på äktenskap, för det är den som väcker stora frågor internationellt. Vad kan vi då som kyrka själva lära oss? Hur ser den pedagogiska grundhållning ut där man mer lär ut än lär? Så tror jag ingen med pedagogisk heder i kroppen kan resonera. Men blir inte resultatet? Kanske ett avslutande yrkande? Jag tror jag avstår från yrkande. Klarsynt ekumenisk partner ser en icke-dialogisk kyrka just i denna fråga.